Just nu har vi på Proffsmagasinet ett unikt erbjudande när det gäller peltokåpor. Det är nämligen så, om du köper den tidiga varianten VS Alert XP eller den första generationen VS Alert XPI, så ingår det just nu ett par röda skal till. Så att du har valet att välja om du vill använda röda eller ja, de som ingår från början. Sen är det även så att när man gör det här köpet och köper ett par där det ingår de röda kåporna, så skänker vi även en del pengar till Rädda Barnen. Det är 50 kronor vi skänker för varje köp av lur. Sen går de här skalen även att köpa löst, både till XPI och till XP. Spelar ingen roll då om det är nya eller gamla generationen. Funkar till båda. När man köper de här löst så skänker vi alla de pengarna rakt av till Rädda Barnen. Så att man gör en god gärning, du får ett par jäkligt snygga kåpskal. Jag tycker att det är en schysst deal. Om ni gillar den här videon får ni gärna ge tummen upp. Ni får jättegärna även kommentera vad ni skulle vilja se ytterligare videos på från mig och mina kollegor. Samt glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och slå på notiserna så att ni ser när vi har lagt upp en ny video.